Harris, du har förlängt ditt kontrakt med Djurgården, 2 nya år. Hur känns det? Det känns stolt. Det känns skönt att det är klart att man kan lägga fokus på de här 2 matcherna. Så det är bara att se fram emot 2 år till i Djurgården. Hur har det varit då, tiden innan du har kommit överens med Bosse? Har du varit nervöst? Nej, det är nej, inte riktigt. Det är klart att man måste fundera att man inte är ensam längre, man har ju familj och barn och allt sånt. Men så länge jag är frisk och liksom kan spela fotboll och ingen skador och känner mig fräsch och bidrar till laget så var jag aldrig orolig. Men samtidigt är det klart att det finns ju lite i baktanken att man vill ju göra något klart innan man går på semester. Och nu är det klart så det känns bra. Hur ser du då på din utveckling som fotbollsspelare? Hur tycker du att det har gått för det senaste året? Nej, det är klart det är blandat. Man har varit på topp, sen man har varit skadad, sen man har krävt sig tillbaka och sen försöka få den här, ja, det här spelet man har haft och fått spela förra året jättemycket och i år har spelat, ja, lite mindre förra året, men man krigar varje dag, varje träning och i år har jag gjort några minuter som på ovan position som högerback och det verkar som det har gått bra enligt folk och tränarna, så det är skönt och nu är en bra säsong från alla i stort sett i hela laget, så det bland av er, men det kan alltid bättre, man vill ju alltid att det ska gå bättre, så det, man är aldrig nöjd om man ser så. Men tänk om någon hade sagt för ett par år sedan att du skulle vara försvarare, att du skulle vara back. Det finns folk som har sagt, min farsa ville att jag skulle spela högerback för många år sedan. Men jag vet att jag vill spela där framme, men nu är jag där och jag har gjort några minuter, så det kan vara så att min pappa hade rätt, att jag kan spela på båda positionerna. Hur ser du då framtiden? Kommer du vara en allround-spelare i Djurgården? Eller kommer du vara anfallare eller back? Eller? Så länge tränaren vill att jag ska spela på de positionerna så det är bara liksom att gå in och göra jobbet. Det är inte så stor skillnad egentligen som höger ytter och höger back. Det är lite mer man ska ha mer koll på den defensiva sidan än offensiva. För offensiva har man. Det är väl det som man ska bara ställa om hur man passar in i backen med överflytt när man ska upp i press, när man ska falla ner. Det är sådana små grejer som är lite annorlunda, men det är bara en styrka att man kan spela på flera positioner. Du har varit här nu sedan sommaren 2013. Vad är de roligaste grejerna du har upplevt i Djurgården? Roligaste? Ja, det måste vara att när vi vann cupen. Det är väl de mäktigaste grejerna. Och sen den matchen vann AIK i semifinal. Vi slog dem, det är liksom samma år att vi vann cupen, men att vi slog dem borta i semifinal. Det är en bra upplevelse. Och sen är väl, det är väl de största grejerna. Den här hösten kan man räkna in lite också? Ja, men det får vi ta efter säsongen. Jobbigaste sakerna du har varit med om, om vi bortser från, du har ändå haft dubbla korsbandsskador. Jobbigaste, man vill inte egentligen nämna det nu. Men då skiter vi då? Nej, det jobbigaste i sakerna är självklart att det är derbyförlusterna. Eller de derby man spelar, man vill ju vinna, man vill inte spela lika helst. Och det är väl de som tar, som biter mest och det är många som löser nätter. Man ser så, men ja, får se hur det slutar den här säsongen. Under så här många år, du har spelat med otroligt många, många spelare. Vilka har betytt mest för dig? Betytt mest, det är väl de som man kanske umgås mest på sin fotboll. Jag har kommit nära med många, jag är i bra relation med många, men det oftast man inte är någon enstaka 2-3 personer man liksom, ja, har liksom mer. Bara att man träffas mer på sidan om fotboll. Karim måste jag nämna, fast jag inte vill. Han har blivit nu diva sen han flyttat till Championship. Nej, men skämt åsido. Han har betytt mest och vi har ju varit bra på sidan om fotboll och liksom
Han har varit mycket hemma hos mig och ja, gjort mycket saker utan fotboll också. Sen Jenny sen han har kommit in från dag ett, liksom, vi har klickat båda, jag och han, och hans fru och min fru har klickat, och det är viktigt när familjen klickar, och nu har liksom Emil kommit in. Det känns som att man har liksom spelat många år tillsammans med Emil och Astrid, så det, nu ringer vi, nu är vi Balkanliga, vi fyra, ringer Balkan nu. Så vi umgås mycket, men alla andra, Kali, så jag liksom har bra relation, och Jake och Yunis har skämtat ganska mycket med, och det är många. Men det är någon som betyder mest, det är väl Karim. För just om vi bortres från skadan, det är liksom, vi har kunnat liksom kunna lita på varandra och kunna liksom dela den här rehab tillsammans och prata om de skadorna tillsammans. Det är väl det som har liksom betydit mest, men det är de här som jag pratar om, det är väl det att man klickar bra utan fotbollen, att familjerna klickar bra med varandra, att barnen kan umgås med varandra, det är också viktigt en del. Är du en riktig stockholmare nu? Nej, det tycker jag inte. Men det är klart, jag har bott här nu 6,5 år. I Östergötland har jag bott 7 år, så det... Ja, det börjar bli snart att jag mest bott i Stockholm, så kanske blir stockholmare, man vet aldrig. Nu när du har varit så otroligt länge i Djurgården, är en riktig kulturbärare här. Jobbar du någonting extra med så här unga spelare och nya spelare, att få in dem i Djurgården? Nej, men jag försöker verkligen. Nu har jag spelat några matcher också. Jag försöker liksom prata med dem och liksom styra dem i deras positioner, hur de ska göra. Försöker hjälpa till så mycket jag kan, men de måste också liksom försöka prata, för att man, ibland man vill inte vara för mycket heller, för att till slut kommer det bli att man bara klagar. Men det är oftast ju mer att man vill hjälpa till. Men så länge de ser inte ifrån, så kommer jag fortsätta att liksom prata och pusha dem. Och det är en viktig del att vi äldre får ta ansvar för de här yngre. Det är en viktig del, och det försöker man göra. Vad betyder Djurgården för dig nu? Det betyder ganska mycket, för jag har ju spelat här som 6,5 år. Det är ganska mycket av en fotbollskarriär att man är i en och samma klubb, så det betyder mycket. Både på fotbollen och utanför fotbollen har jag haft fantastiskt stöd från människor på sidan om, från klubben, från fans och allt det här under min skadeperiod. Och det kommer man aldrig glömma bort, och man kommer alltid kunna bära det där under resten av mitt liv. Men med det stöd jag har fått, så jag är tacksam och glad att vara här, och glad att kunna fortsätta 2 år till. Så det är inte många som får uppleva det här, och fast att man vill alltid, som alla fotbollsspelare, man vill alltid spela i de bästa ligorna och sånt, men kommer man inte dit, så får man vara glad att man spelar i en av de största klubbarna i Sverige. Och det här med fotboll, det är inte bara ett jobb det här för dig? Verkligen inte. Jag hade aldrig varit här nu under mina 2 korsbandsperioder när jag i 30-årsåldern och får dem så pass sent, om inte jag hade liksom haft det här mer som en del av mitt liv, att jag kan inte leva utan fotboll. Vissa tror att det är bara jobb. Det är klart, det är jobb, jag tjänar pengar, men det är en större del att jag vill ju spela fotboll, och jag vill, så länge det går, så länge jag inte liksom inser själv att jag börjar tappa nu, att jag börjar se segare ut och orörlig och sånt, och ta plats för någon annan, då kommer man märka att nu är det dags att antingen gå ner sig i någon division eller sluta med fotbollen. Men så länge jag känner det här drivet, så kommer jag alltid för att jag kommer att sluta spela fotboll. För det är starban jag har med fotbollen. 2 matcher kvar nu. Hur kul är det här just nu? Det är väldigt kul. Jag tror inte man får bättre chans som fotbollsspelare under en säsong som man har nu. Så det är riktigt kul, och jag hoppas att vi kan ta vara på de här chanserna och avsluta bra säsongen. Tackar, Harris. Tack. Och fantastiskt kul att du ska vara här i 2 år till. Tack. Så det här ser inte bra ut för Harris Radetinac eller Djurgården. Tyvärr så tror jag det där är en ny allvarlig knäskada på Radetinac. Harris Radetinac är inne på planen igen, och publiken tycker att det där är fantastiskt.